35 år sedan, 1988, så blev det olagligt att ta droger i Sverige. Förhoppningen var att förhindra att unga skulle pröva narkotika och att dödligheten skulle minska. Men Sveriges narkotikapolitik uppfyller inte sina mål och bör därför ändras. Det menar i varje fall 3 kriminologer i en ny rapport. Och vi ska säga välkommen till 2 rapportförfattarna. Albin Stenström, som är doktorand i kriminologi, och Henrik Tam, professor emeritus i kriminologi. Välkomna. Tack så mycket. Tack. Kan ni förtydliga det som vi sa i början? Varför fungerar inte svensk narkotikapolitik? Ja, alltså 1988 när man kriminaliserade bruket, så lågt bruk som vi hade då, så lågt bruk har vi aldrig haft. Därefter har bruket ökat fram till ungefär millennieskiftet och sen har det legat ganska stabilt. Det problematiska bruket har ökat, dödligheten som ni själva var inne på har ökat kraftigt, va? Och till detta, för att upprätthålla den här politiken och kontrollera det här bruket, så kommer stora kontrollkostnader. Det innebär ju alltid kostnader att införa en viss politisk reform. Och vad vi kan se här framförallt är att upp till en tiondel av alla poliser har ägnat sig åt narkotikafrågan. Att bekämpa narkotika, vilket är lovligt, men det kostar 2,75 miljarder per år. Och jag skulle tro att man kanske kunde plocka bort 1000 poliser för att göra någonting annat. Man måste ställa frågan i den brottssituation vi har. Är det det man ska göra, att man ska försöka ta de som har narkotika i kroppen? Vi kan väl titta på lite statistik som vi har, en grafik här, så får vi se hur ni tolkar den här grafiken. Det är alltså antal personer som är lagförda för ringa narkotikabrott, och vi ser hur det har sett ut och det har skjutit i höjden. Det här skulle man ju kunna säga att var positivt, att det är så många som har gripits. Men hur reagerar ni på den här bilden? Absolut, men då skulle man ju också kunna säga att har det minskat bruket? Nej. Har det minskat det allvarliga bruket, nämligen att folk går ner sig eller dör? Nej, det går ju rakt upp. Mm. Och det kanske man måste, när man tolkar den här statistiken, så måste man också förstå att narkotikabrott är vad vi kallar för ett spanings- och ingripande brott, lite som trafikbrott, va? Brottsnivån bestäms i stor utsträckning av polisens insatser och prioriteringar på området. Så. Och därför har ni landat i vilken slutsats? Ja, vi föreslår en avkriminalisering av eget bruk och mindre innehav. Och här kanske det är viktigt att särskilja lite, för det sker lätt en sammanblandning mellan en legalisering som vi ser runt om i USA till exempel och avkriminalisering. En legalisering innebär ju att det blir lagligt att bruka och inneha drogen, och även försäljning, distribution och sånt omfattas. Avkriminalisering innebär bara att man tar bort straffsanktionen för handlingen. I vårt förslag så kommer man istället ersätta det med vård, behandling, skademinimering och prevention. Men hur var det? Jag vill bara tillägga där, som kanske är viktigt, att liksom försäljning eller smuggling eller tillverkning, det förblir olagligt. Det är bara ett annat sätt att hantera det här problemet. Straff i sig funkar ganska dåligt här. Så försäljning kommer att vara förbjudet, men det kommer att vara okej att inneha? Ja. Och köpa? Ja, någonstans ja. Det finns ju olika sätt att reglera det om man vill försöka få bort från marknaden, så att du kan, som en del länder, att du har 1 eller 2 planter hemma. Att du har klubbar som är slutna, du får använda det där och inte utanför. Du har holländska coffee shops. Inget av det här är någonting vi förordar, men alltså, det finns så att säga gränsfall som inte egentligen är legalisering, där man försöker att minska de som är ute på den illegala marknaden. Jag skulle bara vilja lägga till där, det finns kanske en farhåga, men när vi går igenom den internationella forskningen kring avkriminalisering så visar den inte stöd för att bruket skulle öka vid en avkriminalisering. Hur många länder är det som har avkriminaliserat? Ja, det är svårt att säga. Jag har ingen korrekt siffra jag kan dra ur hatten så här direkt. Men det är flera länder runt om i framförallt Europa som har gjort detta. Portugal är väl det mest uppmärksammade exemplet. Så. Det beror ju på också i praktiken. Det som skiljer den svenska modellen är att vi går in i kroppsvätskorna. För att andra länder har också förbjudit själva användningen av droger. Men de går inte in och tvångstestar människor. Vi gör det upp över 40 000 fall. Och det är ju det som
Och som där, är allvarligt. Där sticker vi också ut i Norden. Vi har liksom dubbelt så många narkotikabrott per capita än våra nordiska grannländer. Och det är ju också då en effekt av att liksom polisen har prioriterat den här brottsligheten. Finns det inte en risk att ni nu ändå att folk kommer ifrågasätta er och tycka vad det här för experiment som ni vill se? För att det här med att det är förbudet är ju också ett sätt för samhället att peka på någonting att det här är inte okej. Man skulle kunna, det är ganska ovanligt att bruket just är kriminaliserat och att man fokuserar så hårt på det. Så man skulle kunna vända på det och säga att det har pågått ett experiment i 30 år i Sverige. Och det har inte varit särskilt lyckosamt. Mm. Det visar vi ganska tydligt i vår rapport. Och det är också, igen, att man skulle kunna säga att det är farligt ändå att ta bort det. Men vi har ju då så stora kostnader för det. Och en av de allvarligaste är detta att det har nu blivit det vanligaste brottet som unga fälls för. Och förutom dryga böter så hamnar de i belastningsregistret. Det påverkar deras möjligheter att etablera sig på arbetsmarknaden, att ta körkort, och det försämrar deras livschanser, har forskning visat. Så att det är en kostnad för detta. Det är de som vi också vill få bort när vi föreslår det här. Det blir en politisk fråga. Och justitieminister Gunnar Strömmer har sagt både till SVT och Sveriges Radio att det inte är aktuellt att avkriminalisera användandet av droger. Och kommer också in på det här med dödligheten och menar hur kan vi veta att dödligheten skulle ha sjunkit om vi inte hade haft det här? Vad kan ni säga till honom? Alltså vi har ingen kontrafaktisk situation, det har han ju rätt i. Det finns inte ett Sverige som inte kriminaliserade eget bruk 1988. Men just den här kriminaliseringen och visionen om det narkotikafria samhället som narkotikautredningen ju vill slopa och istället satsa på en målsättning om att minska skadorna av narkotika, den har ju bidragit till att det under ganska lång tid har funnits ett motstånd mot skadereducerande insatser såsom sprututbyte, substitutionsbehandling etc. Som man genom den här, med hjälp av den här lagstiftningen har kunnat sagt nej, men det skickar fel signaler om vi ska ha ett narkotikafritt samhälle. Bruket är kriminaliserat. Och det har bidragit till att dödligheten har ökat. Justitieministern kommer till vår institution idag. Ja, av ren tillfällighet. Får se om frågan kommer upp. Vi har ju faktiskt sökt honom också, ska vi säga, till programmet, men han avböjde att medverka. Han hade säkert inte tid. Första steget då för ny svensk narkotikapolitik, vad skulle det vara? Ja, alltså vi föreslår ju att man tillsätter en utredning i syfte att avkriminalisera mindre innehav och eget bruk och att man då tar fram en modell som är anpassad efter de förhållanden som råder i Sverige, och jag hoppas att man kan få till det. Norge hade ju en liknande utredning för bara ett par år sedan här, så att det rör på sig, och jag tror att vi kommer få se det här framöver. Oaktat. Det är också problemet att andra länder rör på sig. Och då måste Sverige förhålla sig till den nya situationen och inte bara säga att vi gör ingenting. Vi påverkas av vad som sker i omvärlden på samma sätt som vad gäller alkoholpolitiken i EU till exempel. Henrik Tham, Albin Stenström, tack för att ni kom till oss. Tack själva. Tack.